Har vi fått intro här, eller? Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av GTA. Tillsammans med Figgen, Sallis och Polski. Hej på er, gott och folk. Vad kreativa ni är med färgerna, tycker jag. Hej, hej. Åh, jävlar. Jag trodde jag skulle vara själv med svart idag. Jag kunde inte göra någonting. Jag kunde inte byta till det. Jag vet inte hur man ändrar färg. Jag kan inte köra med den här bilen. Vad är det här? Vad är det här? Följer du efter mig nu igen, eller? Ingen som räknar med det. Kommer vi få träffa mig, eller? Vad är det här? Fan, träff mig vippigt. Men flytta bara. Fan. Du får ju kolla fram för fan. Det är jävla bredröv. Du håller körbord, eller? Nej. Det har han. Sist jag... Du och jag är vänner nu, faktiskt. Nej, men jag tänkte ärligt preja bollskräven, så kände jag bara nej. Inte då. Wow! Figgen fick ut han. Bra där, Figgi. Sist jag såg Sallis. Ja. Snyggt där! Sist jag såg Sallis med en bil så var det en Volvo. En Volvo. Snygg landning där, Whippy! Åh, jävlar! Yep. Oh! Vad händer? Du spassade ut helt och hållet! Vad fan var det där? Hur såg du det, Polska? Eller såg du bara att jag körde fel? Jag såg ingenting. Ni fastade ju bara och propellade fan. 5 kilometer. Nej, inte sånt här nu. Det här kommer Sallis att älska. Vad är det här för något? GTA. Vad är det för jävla karta? Figgen? Ja. Jag lovar att... Nej, det är du och jag. Vi tar oss dit tillsammans. Det är du och jag, Figgen. Det är du och jag. Oh my god. Folk har ju skrikit Figgen efter mer GTA-videos med Sallis. Oh my fucking god. Har de det? Ja. Vad sa de då? Nej, kan vi inte få spela lite mer med han Jinx, har de sagt. Ja. Alltså, jag måste höra på hans röst, alltså. Men hur i helvete kan du köra så snabbt, Polski? Jag vet inte. Var du custom, eller? Nej. Den stora frågan är... Ja, det är jag som spelar in det i FPS-en. Ja, just det. Klassiska. Lupa. Hur ska... Man kan inte höra någon jävla... Nej, jag kanske lite. Jag tycker mer han låter som han i JLC. Sallis. Nej, han som Johan Falk. Klipp det. Polski, klipp hela skiten här. Vad fan hände där? Det var en legende. Jag gjorde ingenting. Vadå Figgen? Vem fan ställer en sån betongpelare i mitten av Det är klart att Figgen får skiten. Det var inte jag i alla fall. Nej. Den jävla personen som har skapat den här kartan har uppenbarligen något problem hemma. Ja, den var lite udda den här kartan, men tänk nu gott om folk om att det är två varv så ni har tid på er. Det är två varv. Ja, tyvärr. Jag ser fram emot de här varven. Annars... Nu har vi roligt. Double pen. Double pen. Akta nu på wallriden här, för den ändrar riktning till exempel. Den ändrar... Och hur åker den då? Ja, det säger inte jag. Tänk nu det, Figgen. Nu när han... Oh, jag har en jävla bakåtvolt. Vad är meningen? Ja, den ändrar inte riktning kanske, men den ändrar... Den man får liksom... Snäpp upp. Ja, exakt. Snäpp upp. Mörkt. Snippet. Ja, det faller ut ändå. Snippet. Sen får du passa dig när du ska ut röret, för annars gör du en sån whippet som jag gjorde. Det jag åkte ut också. Det Sallis... Fan! Vad är det här för något? Vad är det här för röret? Sallis är en sån riktig content creator. Ändrar orden mitt i rösten. Eller mitt i skriket. Ja, nej, men jag har lärt mig de bästa. Ja, Figgen menar du? Figgen, jag är så jävla mycket bippande när han är med. Jag märkte det. Tänkte, är han så vulgär? Ja, det är han. Figgen är vulgär. Vulgära står de alla. Och just skrattet efteråt också. Det är bra att skapa lite mystik på alla, vill jag veta. Vad var skönt ändå att man... Åh, oh, jävlar. Ja, jag är typ... Fan, ligger jag tvåa? Ja, gott folk! Glöm inte lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer utav det här på kanalen. Kanske inte mer av den här kartan. Nej, kanske inte mer av den här kartan, men... Fan. Mer av GTA, om inte annat. Alltså, jag är så långt bak... Du är... Spelet, jag är så långt bak så spelet tror att jag ligger etta, så jag har inte ens catch-up-mekanik just nu. Nej, det finns... det finns catch-up. Fan också, det var catch-up den här. Ja. Anyhow, du ligger bara 37 sekunder efter, det är ingen fara. Nej, det är bra. Det är en utåkning, så... Hallå, Depolski. Hallå, gubbe. Nu kommer han, vet du.
Jävlar! Jag har ett figgebröd att göra bana på det här spelet. Ja. Jag har gjort en. Som du inte ens vågar skicka. Nej, jag skickade den för länge sedan, men i och med att du ignorerade det, så en gång ingen gång. Nej, men ignorera, jag frågade innan du startade. Ajajaj! Kan du skicka banan igen, sa jag. Nej, den var så dålig ändå. Ja, ni hade bara hatat på mig. Ja, hatat. Det var lite intressant. Vi är ändå proffs på det här nu. Vi är proffs på att köra skitdåliga banor också, så att jag tror inte att din hade varit så dålig. Vi har nog kört värre banor, men... Det tror jag med. Oj, oj, oj. Det går så roligt här, va? Fy fan. IRL menar du, eller? Nej, i spelet. Fan, vad bra det går för en gångs skull. Så ser du någon som det går sämre för, eller va? Nej, men jag tar det här som en vinst. Hur då? Hur då? Jag ligger två. Celles ligger fortfarande bara 37 sekunder bakom. Ja, det är kanske vi kan hitta en grej, hör du. Ja, det är bra. Men jag menar, du har ju inte tappat i alla fall, det är alltid något. Han kommer tappa det. Här nere har jag tappat det kanske. En gång i tiden. IRL. Nej, ja, jo faktiskt IRL. När du sprang ut naken där på gatan. Nej. Nej. Hittar jag på. Ja, det gör du faktiskt. Du bara sluta ljuga, figgen. Inget igång när man ljuger. Nej, det är bara för att skapa drama. Brev från Twitch. Visste ni att momsen är en tillfällig skatt som infördes på 60-talet? Men hur fan kan den vara tillfällig? Ja, exakt. Om den har varit i 50 det skulle bara år. Vara ett par år och sen bara, nej men vi fortsätter det här. Det tycker vi är kul. Ja, där ser man ju handikappet med tangentbord. Fucking Polski landar redan färdigvänd. Vad ja, det? Men det kan ju du göra på tangentbord med. Men du är för dålig för att lära dig. Knappar och trycka på escape. Nej, bara hålla baklänges med jävel. Det är quick map. Quick maps. Vad händer med min bil? Det är en jävla raket. Ja, det var det. Det var det. Som att du hade en chans att komma ikapp. Han är ikapp. 37 sekunder fortfarande. Det är helt sinnes. Du tappar ingenting. Wallriden här. Så du väntar, Whippet? Ja. Ja, faktiskt. Jag vill ju se när ni kommer i mål. Eller mot mig. Eller mot mål. Alltså, jag är ju van med... att du skulle få den. Nej, du såg väl att jag sagt det in. Ja, jag såg faktiskt inte det, men det går bra det med. Kör vi gott folk. Nu kör vi med custombilar. Kul ändå att du har samma färg på din custombil och icke-custombil, Sallis. Ja, men det är det. Svart är... It's the new black, så att säga. Ja, svarten. Som man ju brukar säga. Som man säger nej. I gammal folkmunnen. Och nej, och nej. Ja, det är bara jag plats. Och nej, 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 och nej. Fiskmås! Och nej, och nej, och nej! Okej, det var inte bara jag. Polska fick den också. Jajamän. Jajamula. Men, hör och häpna, det är två varv så ni har tid. Whippet går helt unscaved, eller? Såklart jag gör. Fiskmumrik! Okej. Ischlo, pischlo, Mumindalen. Nej, vad tycker ni om Mumindalen? Usch. Vad är det här för något? Vad... Oh my god! Vad är det här för jävla... Oh my god! Ni måste träffa kanterna. Vadå kanterna? Ja, ni kommer se på wallridesen här sen. Men hur... Det tog ju boomstopp när jag körde in den här. Boom, stopp. Ja, det såg faktiskt boomstopp ut. Med Sofie Propp. Nej, alltså det tog boomstopp där. Ja, det var boomstopp för dig. Jag vet, jag såg det själv. Jag såg men det live. För dig då? Varför var det inte det för dig? Den här har vi kört va? Nej. Välkommen till GTA. Nej. Alltså, vem fan är det som gör den här skiten? Alltså, det här är ju en riktig sadist. Jag vältade på vägen ner. Och där kommer den jäveln också. Mhm. Ja, vad bra att du bromsar, bro. Fan! Ska du ta det där? Det var hål i den jävla röret. Ja, men du ska ut där! Rätt upp i luften. För du ska landa på sidan där sen. Ja, nice. Jag resetade. Ja, det var ju inte så bra. Isbana! Där banan är sämst. Nej då. Den är sämst. Ja, men hur kan ni... Jävlar! Det är så jävla snyggt. Ofta du klarar det, Polski. Nej, det gjorde du inte. Nej, okej. Okay. Inte en chans. Nej. Alla banor som man måste styra och landa ett jävla nyckelhål suger. Ni kommer hata den här biten dock. Åh.
Och det är två varv med. Figgen med tangentbord. Nice. Det var riktigt nice. Jag är ledsen att säga det, bror. Vi har kört en banan innan. Ja, det har vi gjort. Ta mig fan det också. Inte nog med att banan suger utan den fuskar också. Jag har kört den in. Okej då, Påski. Ha det gött. Det är bra att ha det sagt. Jag åkte ut. Vet varför? För att vi kör med kasten. Vad är det som händer? Alltså, den här lilla pissväggen man ska köra på. Man trycker på det en gång så flyger bilen åt helvete. Jag åkte ut i alla fall och så försökte jag komma upp en dag. Det gick inget bra så nu ligger jag långt bak. Ja, men inte lika långt bak som Glocalnet. Du kan inte dra den om allt. Det var bara kul en gång när jag sa det. Och sen har du sagt det om allt. Allt! Du har aldrig sagt något kul. Så mycket rör. Nu ligger Påske 26 sekunder framför bara för att jag inte spanade om. Ja. Helvete. 36 ska det bli. Ja, men det är jävla. Alltså det jag vill ju fan. Vad vill du? Åka till utomlands? Ja. Ja, det vill jag. Och det är ju den här jävla banan. Tog du verkligen två varv på den? Men det, tror du jag gjorde det med flit eller ditt jävla? Ja, det gjorde jag. Så negativa för fan. Ja, jag gjorde det faktiskt. Har det varit ett varv så hade jag kommit näst sist. Men vad är det här? Varför? Vad är det för en jävla cam? Jävla cam. Påske ligger 29 sekunder före nu. Mm, 36 ska jag vinna med. Varför det? Därför. Men du, vad är det här? Alltså det ärligt, att du, vad är det här för något? Nu är jag här uppe och sen står det är så en pil vart jag ska. Ah. Så åk dit då! Ja, men det var ju en pil in ett rör. Jag åkte ju ut på röret. Så skulle jag ner i röret. Ävlar! En gång så tittade jag faktiskt på minimappen. Men det är träd i röret. Va? Vad är det träd i röret? Ska det i meningen eller är det bara en låt? Det är alltså kul med Sally. Det är en så positiv vind. Jag slutar röka för 4 dagar strax. Jag kanske skulle säga. Jag gillar det. Ja. Eller det är bra är det. Så satt man. Det är ett hål i röret här. Fan. Jag ser inte ens Polsk längre. Ja, nu tar du väl bomsopp igen. Fucking långt bort. Nej, det gjorde det fan inte. Polsk, varför? Hur kan du öka din... Jag kör väl bättre än dig. Ja, men hur? Jag har inte gjort en fucking fail. Jag har kört sprittsprångande rött fram hela tiden. Alltså, jag kanske ska testa att svänga ibland också. Fan vad jag hatar den här. Här är det någon... Det är GTA som är så rolig. Vem är det som är sämre än mig? Jag. 34 skulle jag kan inte förstå hur du kan komma Jag tabbar mig nu. Nej men jag kan inte. Nej men jag oroar mig. Jag är bara förbannad för att du tar ut ledningen hela tiden. Nej, absolut. Och så går det inte att stänga och catcha på de här banorna där. Varför vill man stänga av skiten? Eller sätta på. Åh oh, nej. Sätta på TV2. Oj. Vänta, vem är det vi varvar snart? Kan vara Figgen alltså. Vet du vad han gör? Hur fan kunde jag hoppa ut här förut? Nej, det var helt... Jag menar han. Det var fucking idag. Picklad ättikagurka. Rätt från burken äta med fingrarna. Jappalenos. Jappalenos. Jag brukar ta några rackare där när jag förbereder mig. Jappalenos. Det är ju glas sirap. Gud. Se till att det kommer lite extra ättika med också. Fan vad gött det. Jävlar, nu vattnas det i munnen på mig. Ursäkta? Vad hände där? Varför voltade jag där? Alltså det här... Skippet är kriminell, han gjorde en volta. Lägg av! Fan, vad sned jag är. Den här kameran är fucking sned! Inte lika sned som den här banan! Käften! Ursäkta. Jag får inte vara så hög ljud för att mitt barn kan vakna. Gott folk! Tack för att ni... Tack för att ni kollade på den här! Och välkommen till Cellist. Ni ville ha mer Cellist, nu har ni fått det. Skriv en kommentar, vinner ni verkligen det igen? Gott om folk om, vi ses i nästa video. Hej då! Hej! Hej då! Mm.